Tele2 och Norrporten, och nu ska vi tillbaka till Hammarbyläget. Barbröstat, skönt. Ja, jag fick slänga ut eller slänga iväg tröjan alltså. Vad har du för känslor just nu? Nej, det går inte att beskriva. Fantastiskt. Och varit jobbigt en tid när så vi inte hade chans mot Gais, men tog inte den där och vi har väntat på den här dagen och äntligen, så det är fantastiskt. Det låter som en sån text det där, hörru. Ja, nästan. Vi har väntat på den här dagen. Ja, jag har ju bara varit här ett år, men jag kan tänka mig de som varit här i 5 år och väntat på det, så de är värda det. Både publik och alla runt omkring Hammarby, så det är en fantastisk sån här dag. Vad är det som gör att ni går upp då, tror du? Nej, men jag tycker jag sett över hela säsongen så tycker jag vi har varit bäst. Vi har flest mål, vi har bra offensiv. Vi har rättat till vår defensiv efterhand här och spelar ett offensivt riktigt bra spel här. Så sett över hela säsongen tycker jag att vi är det bästa laget. Hur ska fireriet gå till nu då? Jag vet inte riktigt vad de bjuder på här, men det kommer nog gå hett på Söder ikväll. Men sannolikheten att man tar av sig och kör barfröstat den är... Nej, det tror jag inte händer så. Kläderna av, jag var den...